Sigrid Bernson visar upp gravidmagen, starka känslorna, vi älskar dig. Sigrid Bernson har tillsammans med Robin Bengtsson sonen Viggo. Nu visar hon upp gravidmagen. Det händer så mycket, skriver Sigrid. Sigrid Bernson, 34, slog igenom i danstävlingen Let's Dance 2011. Året efter plockade hon för första gången hem segern i tävlingen med Antonio Hussein, 32. Två år senare stod hon återigen längst upp på pallen. Denna gången med artisten Benjamin Ingrosso, 25. Sigrid Bernson visar upp gravidmagen. 2019 tävlade hon återigen i tävlingen, men denna gång med en annan artist. Nämligen Robin Bengtsson, 33. I december samma år bekräftade de båda att det var ett par. Sedan dess har de tillsammans fått sonen Viggo. Nu visar Sigrid upp bilder på sin gravida mage. Viggo 9 månader på utsidan magen idag, skriver hon och fortsätter. Tiden går så fort, samtidigt känns det som att du varit hos oss i en evighet. Vår fina lilla pojke, det händer så mycket varje dag nu. Du upptäcker nya saker och lär dig nya saker hela tiden. Vi älskar att följa dig och vi älskar dig så. Detaljen som sticker ut i Sigrids gravidbild. En bild som fick Sigrids följare att reagera på ett positivt sätt. Underbara minnen, fina bilder, kommenterar en följare. Underbara bilder, det går så fort, skriver en annan. Det är inte bara fina ord som följarna delar med sig av. De verkar även se en stor likhet mellan Viggo och hans halvbror. Så lik sin storebror, skriver en följare till kontot. Tycker de är väldigt syskonlika. Som halvbröder fina ni, kommenterar en fjärde följare. Sigrid om att skaffa fler barn i framtiden. Sigrid har tidigare berättat att hon gärna vill skaffa fler barn tillsammans med Robin. Något hon har avslöjat med under en frågestund på Instagram. Alltså 100%. Ja, eller vi vill jättegärna ha ett till barn. Det är inte läge just nu, dels för jag gjorde ju kejsarsnitt och då ska man helst vänta ett år innan man blir gravid igen. Men det var ändå inte riktigt läge, vi hade inte tänkt ha så tätt ändå, berättade hon i en video på Instagram story.